Jag behöver information. Jag är ett Davids barn. Real humans. Om jag har fått viruset så ska jag försvinna. Vad pratar du om? Du måste förstöra min hjärna så att människorna aldrig hittar den. Toda quarta, com reprise aos sábados. No Max. Visite nossas páginas na internet e siga-nos no Facebook e no Twitter.